Det är jävla häftigt. Ja. Ja, men jag tror att jag har kommit halvvägs. Ja, men det är skitbra. Sen några träd till där. Ja, det är bara att köra på. Det är inte alls så mycket kvar egentligen. Nej, vad sjukt. Då kan vi börja jobba med luftet idag. Vi tar Volvon upp där, eller hur? Ja, absolut. Det du ser där. Där tar vägen slut liksom. Så någonstans här ser vi en Barndor 54. Vad sa du? Grönvit skulle den vara? Grönvitt. Okej. En Uddeholmsbil. Köpt och kvitterad ut i februari 1954 av Uddeholms bruk i Hagfors. Det känns som att den har överlevt väldigt länge här ute tack vare sin utmärkta kamoufleringsförmåga. Ja, den är väldigt väl kamouflerad och den har ju stått här sedan vi tror 65, 66, någonting sånt. Så 55 år. Är det här kamouflaget tillval då? För det är ju jävligt bra. Det måste vara tyskt kamouflage. Det är lite kul att du har ju aldrig sett den liksom, så du letar och letar och letar och du kan inte se den. Nej, jag har ingen aning om vad den är. Fast jag säger ju att den syns ju härifrån. Ja, jo. Ytterligare 30 meter in i skogen syns fortfarande ingen folkabuss. Eller? Vänta. Kim, är den där borta eller? Avslöjad. Ja, vad är planen Kim? Planen är fram hit på något sätt. Sen måste vi göra det här då. Ja. Och där har jag ingen plan längre. Ja men aluminiumramperna, jävlar vad brett det var. Ja. Det räcker de där ramperna. Nej, det kanske är tufft alltså. Det här var ju lite tuffare än tänkt. Jag tänker att vi kanske måste på något sätt ha här. Den lille rackaren. Ja. Du flög den där bussen dit eller? Jag vet vad. Det är ingen riktigt som vet. Nej men snälla alltså. Det där är så dumt. Ja. Men var bäcken smalare där uppe eller? Ja, den är mycket smalare där uppe men det blir svårt att komma dit också. Det här är ju en så naturlig väg här. Ja, det är en naturlig väg. Kommer man röra den här eller kommer du gå sönder då? Nej. Vad skulle du säga om dörren lossnar? Jag skulle inte säga att det var otippat. Ja Kim, vad säger vi om den här bussen? Nej men vad säger man liksom? Jag tycker ändå bakpartiet är trevligt alltså. Det är
relativt komplett och fint. Alltså det är ju otroligt, titta här. Soppakranen va? Soppakranen var ju fin. Ja. Det var ju nästan ingen rost alls här. Nej, i stort sett faktiskt inte. Nej men alltså den är homogen. Du, vad tror du om vi tar en pinne, skickar in den under växellådan och så bänder vi lite och får se om någonting överhuvudtaget drar på sig. Ja men det tror jag nog. Här är tidningspapper. Läckert. Ja. Är det tändmedel till lilla kojan när man har eldat? Jag Eller? vet inte. Oh. Men hur mycket rost var det i golvet då? Rycker den där plåten igen? Ja, men golvet är liksom borta. Ja. Och även de här är ju borta i stort sett. De här. Ja, det är en 2 på besiktningen. Tycker att du är... Jag tycker faktiskt att du är lite sådär. Vad skulle de skrivit? Rost i bärande delar? Eller höger mittbalk? Något. Du får ju se det positiva med det hela va? Jag ser det positiva. Du sitter i en Barndor 54 Exakt. Och... som du är ägare till. Ja. Och de har inte gjort en skorsten i taket. Ja. Bara det är ju rätt unikt på en sån här bil faktiskt. När de har suttit här inne. Och om du tittar här. Kolla här. Ja. Ser du? Ja. Där. Här. Det är stort sett Stumt. stumt. Och så öppningsbara rutor här va. Det är ju trevligt. Ja, det är ju fräckt. Det är lite fräckt va. Ja. Och sen... Sen har du den här lacken för miljöpartister på Söder. Det är grym tillbehörslack. Den är ju liksom helt otrolig egentligen. Det är vackert. Ja. Är det här som är mossgrön eller? Ja, det finns verkligen ingen skorsten i den här. Ja. Nej, men det är väl bara att ta på ryggen och gå hem då. Du tar det här i bilen eller ska jag slänga på? Nej, vi får slänga på. Känns som att det är lite bättre på högerkanten kanske här. Jag höll på den här sidan. Men alltså att det inte, ja. Vad tror du? Det låter andfådd. Det här är väl det partiet som kanske är värst. Det verkar vara fröset än. Det kan nog vara fortfarande lite tjäle. Bara det som är värst. Ja. Jag vet inte om man ska satsa på fart eller lugnt. Det är något speciellt med värmlänningar liksom. Det är ju aldrig något så här. Vi testar. Går åt helvete så går åt helvete.
bra att ta det här släpet i alla fall. Du. Bättre att bygga på ramperna och så fortsätter vi så bygger vi på ramperna. Men du, jag tror inte att det är bra med träd på de här ramperna och sen alla ut. Ja, möjligtvis. För jag skulle inte köra över det. Nej. Man lägger en rampa Ja. under i botten. Ja. Och så bygger vi... Hur var det nu med kärran och traktorn? Hade det samma spårvidd? Ja. Har vi en bra lösning, Kim? Jag vet inte det. Känns obehagligt allt det här. Ja, nu börjar bron ta form. Jag vill ändå lägga ner lite krut på den här, för det blir ju 5 ton totalt på vägen tillbaka. Och jag får ju bara en chans med det här. Jag är inte riktigt klar här än, men det börjar liksom ta form här. Jag har ju ramperna som extra stöd. Jag kommer även palla upp under. Och stockarna, ja, jag har ju fällt några träd och fått in dem en bit. Det känns ändå rätt okej. Men det är några timmars jobb kvar på den här. Åh jävlar, jag slog i rutan! Ah, men, akta kofångaren där, snälla. Men kofångaren säger kling faktiskt, det är ju ett positivt tecken. Det ser ganska bra ut, va? Gör det inte det? Ja, den verkar massiv i alla fall. Ja. Akta! App, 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 app. Men ta det lugnt. Ja, var lite försiktig där. Det är tjäle ända Ja, upp i men- bussen. Du vill inte ha någon jack i kofångaren. Den har sjunkit ner en bit, va? Det blir ju så när man ska reparera de här koarna. Tårna på besiktningen, ja. Ja, precis. Ja.
Jag tror det finns inga lysen på den, det lär ju inte gå igenom. Det kanske är en 3 till och med. Det är underkänt ja. Ja, kan nog vara. Det kan nog bli en 3 på den här faktiskt, körförbud. Hur ska du spara mossan eller? På själva bussen? Ja, men jag tänkte runt kofångaren. Nej, det får vi ju faktiskt ta bort. Ja, du skojar, men jag är ju gravallvarlig. Ja, men det är original. Du Alltså, brukar ju tjata om det. Mossan på taket får ju vara kvar en stund. Jag är inte riktigt mogen för att ta bort den. Nej, men det är ju lugnt. Ja, Uddeholmsgrönt, eller vad sa du? ja Uddeholmsgrönt. Ja, nej, det är för vackert liksom. Men det måste ju bort såklart. Men inte idag. Ja. Det är turen då att vi inte hade el här så jag drog med en högtryck. Hörru, vi har ganska roligt ändå. Jag tänker, nu har vi ändå kommit ganska långt. Vi har alltså börjat gräva fram den här. Ja. Och bron där borta över bäcken är på gång liksom. Den är ju 9/10 klar. Ja, vi ska ha lite stötter till va? Förstärka upp den lite grann va? Så då ska vi bara ha upp den här bussen 1 meter i luften ungefär. Precis, det är det som i stort sett är kvar då. För sen ska traktorn då, om den nu tar sig över bron, ta sig igenom här och upp där. Och sen backar vi in släpet under bussen. Rent krasst, jag tycker det var bra att det här jätteträdet stod här bredvid. Du, jag tänker att vi har ju det där trädet också. Ja, men det är lite klenare. Ja, men jag tänker så här en regel tvärs över. Ja, nej men alltså bara det här. Ja, Om vi bygger 2 trianglar ner i olika vinklar, bakända framända på bussen. ja. Så det blir ju tillräckligt starkt för att lyfta den här rackaren. Ja, det Men, blir... vi börjar med pallningen. Vi börjar med pallningen, vi börjar gräva och vi ska fixa ordning bron då. Så återkommer vi. Ja, det verkar alltså som vi har hittat en draganordning under här. Kolla. Ja, det är helt otroligt. Ja, det är ögla på och allting. Vet du. De har alltså dragit upp den här. Men då vet vi med all säkerhet nu att det har aldrig funnits en framvagn på den här uppe i skogen. Nej. Utan de har tagit bort framvagnen och på något sätt svetsat den där dragstången på. Och haft den som en kärra helt enkelt. Ja. Du, så här är det naturligtvis Fredrik. Den här har ju varit som koja lite överallt. Så kan det ha varit. Den här har de flyttat på några gånger och haft som koja. Så kan det ha varit. Och sen tröttnade de Ja. precis här Ja. för 55 år sedan. Och vet du vad? Det talar också för att motorn inte har suttit i här. Nej, det har den inte gjort. Utan att den har varit borttagen. Den var innan bort då. antagligen också innan. Framvagn och motor. Och vi vet ju var den här mannen bodde. Och vi vet att det finns en loge med väldigt mycket grejer där. Jaha, så du misstänker den logen alltså? Ja, alltså, jag har ju frågat om jag får ta en lov där och titta. Ja. Och det, ska jag ju få, det har jag fått lov till. Ja, De har aldrig tänkt på att det har stått någon framvagn eller någon motor där. Men nej. om det står längst in på logen så det är inte helt omöjligt. Men troligtvis så sålde han väl grejerna då, kanske. Ja, kanske. Eller så ligger det längst in på logen. Ja. Ja, men det här var häftigt. Det här underlättar ju lite för oss att lyfta nu tror jag. Ja, för Om- då finns det förhoppningsvis lite mer metall i framändan Ja, än vad vi trodde. Än vad vi trodde. Ja. Men det kan ju vara så att den där ändå har rostat av liksom under. Ja, eller ännu värre att det faktiskt är bra här och sen där den sitter och slutar. När vi lyfter lite här, då knäcker vi hela bussen. Ja, men precis. Så vi får ju vara lite varsko. Men det var ändå en rolig detalj alltså. Ja, Kim, vad är det här för någonting? Va? Är det en toalett? Kim, kan inte du bajsa i skogen som folk? Va? Låt mig vara i fred. Du har tagit värmlänningarnas matbord ifrån bussen. Sågat sönder. Och sen har Stockholm gjort en toalett av deras matbord. Vad fan? Vi kommer inte ha några bromsar på den. Det bara är så alltså. Det blir en lättviks racebuss. Bakbromsarna ska ju ändå vara, eller bakhjulen ska ju ändå vara i luften när du kliver på bromsen. Nu ska vi se här Fredrik. Den här roten här är ju...
inte riktigt om man ska försöka ta den utifrån. Man måste alltså få bort rötterna innan man går på den här ytliga balkrostan. Här har vi en rot, den står precis där. Ja, vi ska se här. Vi kan kapa av den här, ska vi se. Vad kallas den delen? Va? Vad kallas den delen? Jag vet inte. Är det en bärande rot eller? Ja. Titta. Jagasröret. Det är glödlampan. Då kanske baklyset ligger här någonstans också. Ja, det vore ju en dröm. Det vore ju en dröm. Men vi fick bort roten. Och vi hittade en glödlampa. Nice. Du har han på sig. Ja då, han kommer upp hela. Han kommer upp, vänta lite. Du, jag står och Jag ska funderar på om kärlen har greppat hjulet. Får se. Prova lyft lite och få se. Nej då, det kommer. Nu, ja, ta sakta, sakta. Ja. Det går bra. Oj. Ja, fast det är inte konstigt. Den är ju lös. Vad var det för någonting då? Ja, det var dörren som... Hela dörrstolpen? Ja, det är dörrstolpen som har släppt från kärlen liksom. Okej. Så det är inte så konstigt. Det är om vi ska spänna fast dörrarna med varsitt spännband runt. Så att de hänger kvar upp liksom. Jag vet inte om det är någon... Nej, det är ju ingen sexuell betydelse. Nej, vi har ju inte det. Prova. Än så länge följer faktiskt hela vagnen med upp försiktigt alltså. Ja. Jag kan inte se någonstans att taket bråkar alltså. Nu har vi ju underlättat förut väldigt. Vi är otroligt. Var lite försiktig nu. Ja, för nu står bussen jämnt helt plötsligt. Ja, den gör ju det. Ja, det ser jättebra ut, Fredrik. Men du, kommer vi under med en lite längre fram här nu också? Ja, Jag tror fan vi gör det, vet du. jag tror också det. Det är ju helt oslagbart. Fan vad bra. Den släppte liksom från kärlens grepp på Ja. något sätt alltså. Det är helt sjukt, Fredrik, det här alltså. Det här var om möjligt det mest ointressanta som har hänt idag. Jag är ändå ganska glad att den höll det.
spela lite samtidigt då? Nej, nu. Jag luktar lika mycket i baken som jag gör fram. Det känns som att det bara är golvet som kommer här. Ja. Okej. Ska du ta den där sidan med så du står jämnt då? Ska jag köra med där? Jag tror det. Ja, nu ska vi nog inte höja mer utan palla under här istället. Jag bakvänster nästa gång. Oj, fel. Han kommer va? Han är jättebra. Ja då, han kommer. Olika utväxling på de här spelen. Det är jävligt tråkigt. Vad ska vi upp han till då? Vad sa vi? Ja, 90? Börja lite försiktigt där då. Än så länge ser det bra ut där i framkant. Hur var det? Du ville gå under sen och mecka eller? Ja, vi kan ju kasta dit en motor. Det är plankan, eller regeln går emot ställningen. Det är det som håller på att knaka i karossen. Ja. Ja, så det är bara ljud, eller hur? Ja, det är bara ljud. Den kan inte glida av där, nej. Nej, alltså den borde ju skjuva eller regeln bakåt. Ja, men precis.
vi hissa upp den så mycket så vi får bara ett omtag här i bak? Alltså vi kan ju prova och se hur den beter sig liksom. Ja. Vi ska ju upp en bit till, men jag menar om vi är väldigt försiktiga här och provar och ser hur den beter sig. Men än så länge så är det ingen fara att den far iväg framåt. Nej. Men någon sån risk kommer ju komma om Förr eller senare, ja. en liten stund. Jag hissar på lite till då. Smidigt. Nu är plankan på här igen. Lugnt och fint. Lugnt. Hur känns det? Alltså jag tycker att det känns väldigt bra, Fredrik. Men det är alltid läskigt att ha en barndor från 54 ja, hängande 1 meter upp i luften. Ja, det är obehagligt bara det liksom. Men du, vi är ju 90 upp här nu. ja. Jag tror att det är ju framför däcken sen då, men jag tror att vi är väldigt nära att vi inte behöver göra några mer omtag där. Det är ju hur vi kan säkra upp den baken. Nej, men det ska vi bygga ställning sen. Grejen är att om vi bygger en bra pallning här bak och vi är 90 upp här. Ja. Sen lyfter vi upp fronten. Borde gå. Så då kan vi lyfta fronten ännu mer. Vågar du ta någon centimeter till? Ja, någon till kan jag ta. Men inte så jävla mycket till. Ja, ta lite på min sida här då. Upp! Där ja, lite till där. Lite, vänta, får se. En gång till. Ja, allt följer med, jättefint i alla fall, tak och allt. Ja. Fy fan vad tungt det här är. Efter 3 dygn i skogen så är det mesta tungt faktiskt. All right, då ska vi lyfta fram ställningen då. Vad fan, kedjan är dyn. Den rörde sig, såg du det? Ja, jag ser. Det är den här pinnen nu. Nu kommer han vilja ge sig där. Och så kommer jag få en folkabuss på mig, klämd mot en timmertrailer. Det är dumt faktiskt. Mysko trafikolycka. Medelålders överkörd av barn då 1 kilometer in i skogen. Lugnt och fint. Går det bra? Ja.
ser väldigt bra ut där bak i alla fall. Jag kan ju sitta på den här och åka med upp då. Fredrik, Ja. känner att man kan ta på spänningen nu? Ja, sluta nu för helvete! Vad i helvete? Ja. Det är tjäle här fortfarande. Ja. Vilket är väldigt bra.
Bra! Fan vad fint! Ja, visst. Klart det fullt igen. Problemet? Ja, jag tror faktiskt det. Helt otroligt. Vi är uppe och städar av. Vi har en grej kvar, det är ställningen. Det är lite speciellt att stå här och se att det inte står någon buss här. Väldigt speciellt. Vi har röjt upp allting, alla verktyg, alla grejer. Och jag har pratat med markägaren här och hon sa att bron gärna får vara kvar. Och det gjorde ju ingenting kan jag säga. För jag hade ingen större lust att börja montera ner den. Utan den får vara kvar som ett litet minne. Nu är vi klara. Den står på gården. Gött.